Tja! Välkomna till Kyrgyzstan och huvudstaden Bishkek. Och nu är jag på något som heter Revolution Monument. Det var någon revolution här i Kyrgyzstan. Det har nog varit en del. Men ja, vad ska vi göra här? Jag vet inte riktigt. Jag var nästan så att jag inte skulle vlogga idag, men får vi bli en liten vlogg härifrån. Se vad vi gör. Jag ska gå och köpa någon saft från. Ska vi börja med. Men välkomna. Om ni inte vet vem jag är, så är jag Andreas Reseslum. Jag flummar runt här i Centralasien ett tag till. Ja. De har mycket så här saftstånd här på sommaren. Saft. Det här är saft, vet jag. De har något annat som, det ska ni också testa. Det ska vara nationaldrycken som också kommer ut på sommaren. Men vi ska se vad vi kan hitta här. Så det är hallonsaft. Jag har lite en krona här som med lite mynt. Tänkte jag, ska vi använda. Ska vi se. Här. Hallå? Är det så? Så då har vi fått oss saft här. Jag tror jag blev blåst på. Jag hade en jävla massa mynt här. Det blev väldigt dyrt, känns det som. Men jag gillar inte mynt. Så det skulle jag annars ha slängt om. Ja. Väldigt smaskig hallonsaft. Jag vet inte vad det kostar. Jag tror inte hon var ärlig med pengarna. Men annars har de varit väldigt ärliga. Jag gick ju så med pengar, tycker jag. Förutom, ja, det var nog turistfälla för två videor sedan när jag bodde i en gjort. Men det var, alla betalade jättemycket där ändå, så tjej. Ja, men häng med på en dag nu då. Vad vi gör, jag vet inte, jag ska försöka gå äta något hälsosamt med min mage och pajat igen. Så jag med hallonsaften hjälper. Ja, nu är det med den här nationaldrycken jag ska testa. Testa den gröna. Ja, jag var också någonstans. Så jag ska testa den gröna, vad jag gjorde nu. Så ska vi testa den röda och sen så testar vi den blå idag. Så har vi testat alla drycker. Jag trodde det skulle vara mer mjölk. Det här är mer saft. Ah. Ja. Ja, det var inte dumt det här. Men jag har inte kommit till maten här. Ja! Jag är tillbaka på vandrarhemmet. Klockan är faktiskt kväll nu.
Det blir kväll här. Så. Hallå. Så jag ska faktiskt gå ut och käka. Så. Det blir inte mycket av Bishkek i den här videon. Det blir lite grann. Jag fick en liten bild. Ni har fått några bilder ifrån det. Men nu blir det mat. Och så fick ni se lite vandrarhemmet. Det här är typ en lägenhet. Stor lägenhet som har. Ja, jag blir så jävla trött förut och gick hem och la mig. Ska se vad vi kan hitta för mat då. Ska jag, tror jag, hitta någon italiensk restaurang tror jag. Som ska jag testa. Så får vi se vad vi beställer in. Kanske en pizza. Kanske en pizza. Who knows. Men ja, vi ses. Vi ses på restaurangen. Jag har kommit till restaurangen här. Pizzeria Dolce Vita heter det. Och jag har faktiskt redan beställt. Jag har beställt en pizza med, ja, ost- och skinkpizza. Ska vi se vad det blir för något. Och en iced tea. En green iced tea. Ja. Får se hur det smakar. Se om de här i Kyrgyzstan kan göra bra italienska pizzor. Mm, återstår att se, återstår att se. Tummen. Ja. Ja, vi har fått oss lite iced tea med grön te, citron. Ja. Inte helt fel, inte helt fel. Se om magen blir bättre. Mm. Titta, jag var smarrigt värre. Typ, ja. Ja, ska vi kolla. Mm. Det var en riktigt god pizza. Enkel och bra. Mm. Mm. Ja, vi äter väl upp här så får vi väl se vad vi, vad vi avslutar med. Mm. Ja, titta! Vi har hamnat i på Ica Maxi i Kyrgyzstan. Bishkek. Och jag ska köpa vatten och lite mer iced tea. Ja, det är. Vi får avsluta här. Vi får avsluta Bishkek-vistelsen här för imorgon. Jag tror det. Jag har förmodligen bestämt mig. Då ska vi åka till Kazakstan imorgon. Här ligger nästa video. Jag åker imorgon. Nästa video. Det blev en liten, det var en ganska kort video, men så här ser det, ja, ganska, man känner igen sig ganska väl om man har varit i en affär. De har det här, de har någon typ av smågodis här. Mm. Ja, men vi säger ju så. Så tack för att ni har tittat. Och så ses vi i nästa video. Kanske blir det en lite mer händelserik video. Men då, ha det bra. Ciao.